var på 3 juni, en vanlig sömnig Norrlands dag. Vi var ute och jobbade på fältet, min bror och jag. Och vid middagen la vi av och gick hemåt för att få en bit. Och mamma ropade i dörren, dra inte in en massa smörja hit. Och vid bordet sa hon sen, jag har hört din morse upp från mor. Om Jon Andreas fjäll har hoppat ut från gamla järnvägsbro. Pappa sa till mamma mens han tände pipan, vad var det jag sa? Den där Jon Andreas var en inkrygg, det vet så väl du som jag. Jag har 5 tunnland kvar att stämpla, den här dagen räcker inte till. Mamma sa att det var synd på grabben, ändå säga vad man vill. Det är visst aldrig något som blir till något bra där upp hos dem vid mor. Och nu när Jon Andreas fjäll har hoppat ut från gamla järnvägsbron. Bror min sa han, kom ihåg när han och jag och Andreas var på bio, de släppte ner en snöboll på min rygg i fjol. Och nu i söndag stod inte vi och pratade vid fiket vad han hade sett. Men det är någonting med det här, va? Det verkar faktiskt inte rätt. Jag såg honom vid sågen ju igår, där upp vid mor. Och mamma säger att Jon Andreas hoppar ut från gamla järnvägsbron. Mamma sa till mig, men flicka, vad har hänt med din aptit? Du är vit som ett lakan och har inte tagit en enda bit. Jag fick besök idag på förmiddagen utav vår nya predikant. Han kommer hit på söndag kväll på middag. Visst ja, det var så sant. Han sa han såg en flicka som var rätt lik dig där upp vid mor. Och hon och Jon Andreas slängde ut någonting från gamla järnvägsbron. Nu har det gått ett år sedan vi hörde om Andreas Jon. Bror min han har gift sig och han har jobb ner vid station. Vi hade epidemi här förut, pappa fick den och han dog i vår. Och nu sen mamma har blivit klen så får jag hjälpa till så gott det går. Och om kvällarna går jag upp ibland och plockar blommor upp vid mor. Står och ser dem flyter bort långt nere under gamla järnvägsbron.